stendör i vänstersvängen. Och här kommer Sandberg igen. Här är ju. Ja, nu ska vi se om han fortsätter åka nu. Fullt. Viker runt i nästan en hål. Så blir det dubbel höger ut. Och det är Herregud och in i nästa direkt över, kickar över, jobbar med gaspedalen, får rotationen bort, sina underbara tider på 40. Solen skiner, värmen har kommit till Sverige och vi står här och tittar på rally. Höger. Hinder in, håll in. Tvär höger. Halvlång, nyper K. Och katt i medie vänster plus. Bra. Varför åker man inte rally oftare? Ja, det är fan frågan det. Fy fan vad häftigt. Kan knappt ha roliga med kläderna på. Nej, det vet i fan om man kan. Nej. Nu har man provat det mesta, men det vet i fan om inte detta toppar det mesta. Det är fallskärmshoppning då. Det har jag provat. Och det vet i fan om, alltså, det är ju häftigt, men under en så kort period liksom, det är bara häftigt i det fria fallet. Sen är det inte så häftigt att ligga och glida. Men här är ju full malle och svänga och kröka och hitan och ditan, så det är ju för fan, går inte jämföra. Nej, jag kan åka vidare. Ni får ta någon annan. Ja, fan, det är bra. Det är ju lite tapp på mitt. Nej, jag skulle ju titta lite där med, så det är ju åt fan, vill ju vara med lite. Ja, precis. Fan, du blinkar till mig in här. Du har ju kört lite länge. Ja, det är ju Ja. Ja.
Krön 150. Krön 80. Lyft ner 180. Fartdämpare håll vänster. Till lyft till K höger 80. Svag vänster minus. Halvlång över krön 150. Kom igen. Krön 200. Pass upp. Medie vänster över krön förbi vägskäl. Omgående svag höger minus över krön 120. Så otäck. Va? Ah, shit! Åh jävlar! Det var mycket brutalare än jag trodde. Åh, oh, Jesus! Åh, oh. Oh, jävlar i helvete! Ja, men här har vi varit innan. Ja, jag vet. Åh, oh, jävlar! Fy fan! Åh, ah, shit! Stockar och grejer där. Stockar. Ja, men du ska inte titta på oss. Jävlar. Kung Marko. Nej, det är du. Fy fan. Vad du heter nu? Jag har glömt bort allting. Vad heter du? Vad heter du? Robin Sandberg. Robin. Ja, fy fan. Ja, fy fan. Nästan otäckt. Ja, ja, men nu ska vi posta ut lite. Ja, shit. Ja, jag går runt där. Så ska vi plocka ut. Nej, fy fan. Jävlar. Åh, oh, shit. Knappt ha roliga med kläderna på. Ah, okej, okay, jag förstår. Har du? Ja. Åh, oh, jävlar! Ja. Ja. Jävlar vad duktig du är på att köra bil. Ja. Jag har ju varit på väg att dö flera gånger nu, så tack för att du har räddat mig. Ja, tack!
komma vi till luftet här igen. Ja, ja. Åh, jävlar! Jävlar! Oj, oj, oj. Tack Robin. Hur känns detta? Ja, fantastiskt! Ja. Jävlar, få tillbaka varvet som du sa, det vart lite mjukare där. På ja, då åker man ju lite, man känner ja. Till att lite mer, man vet att man kan ja. Slänga ut bakenen och ja. Hoppas och tro lite, lite på svensk sjukvård. Ja, fan vad duktig du är på att köra bil. Ja, jävlar. Det här var nog det häftigaste jag gjort i hela mitt liv. På riktigt, jo på riktigt. Ja, perfekt. Ja, tack. Varsågod. Medie vänster minus över krön, ner 60. Pass upp K vänster minus, här nere. Ner 30, H0 höger plus. Pass upp sten inner. 20. Medie vänster minus, bra! Bra! Till full höger, fem vinkel vänster här, sten ytter.